Tjena där, det här var Fredrik Eriksson och välkommen igen till min podd. Idag tänkte jag snacka om två saker. Jag tänkte snacka om hindertimmen som gjordes i helgen. Och jag tänkte snacka om trailrunning. Lite tips och tricks man ska tänka på när man ska ut och springa i skogen. Det gillar vi ju såklart. Hörrni, häng på! I lördags så genomförde jag, eller hade förmånen faktiskt, att genomföra återigen hindertimmen. Hindertimmen är ju värsta, bästa hindertimms, alltså trailrunning-tävlingen. Jag har kört den sedan 2003. Det brukar vara ungefär 100 personer. Och den går här på Kungliga Djurgården, Norra Djurgården. Starten är vid Stora Skuggan, amfiteatern. Det som är roligt med den här banan är att den är mycket, mycket finare och mycket, mycket bättre än vad man egentligen kan tro att ska finnas här mitt i Stockholm. Det är en riktigt, riktigt bra trailbana. Det som också är kul är att den är permanent. Så jag är väl den enda i Sverige som har en egen permanent löpabana på kungens mark med hindertimsloggan och Kungliga Djurgårdsloggan. Och det är kul. Jag skulle ju naturligtvis vilja att fler var med och sprang tävlingen. Det brukar vara ungefär 100 personer och det var väl likadant i år. Men det är en väldigt fin bana. Det är en väldigt fin natur och nu i lördags så var det ju magiskt väder. Det var ju fantastiskt. Så de som var där och sprang tillsammans med oss som arrangerare var ju väldigt nöjda. Det är väldigt roligt. Banan går på två varv. Det finns tre klasser. Herrklass, damklass och sen finns det duo. Den satte jag igång med för några år sedan när jag och Elisabeth sprang en del tillsammans och vi hade barn. Då kunde man liksom, så sprang Elisabeth första varvet och så hade jag hand om barna och så sprang jag andra varvet så hade hon hand om barna. På det sättet kunde vi tävla, umgås och vara med barna samtidigt, vilket ja, funkar ganska bra. Så att det brukar vara 10 lag varje år som springer duon. Det finns ju alltså riktigt fin löpning på hindertimmen ut efter vattnet hela vägen ända bort till Bockholm. Men sen har du i banan så har du en riktigt tuff stigning som är egentligen tvådelad. Du har den första backen och sen har du en liten avvikare till höger och sen har du en ny back. Och då kommer du upp till någonting som heter Kungagraven. Och sen viker du tillbaka neråt igen. Så rundan är 5,5 kilometer. Jag skulle kunna tro att det kanske är 110 höjdmeter per varv ungefär. Alltså det är riktigt kul. Så att det var lyckat. Och vi siktar på att köra nästa år. I år så hade vi klubbmästerskap för CCC 1000. Och vi hade klubbmästerskap för Team Nordic Trail. Så det var också kul. Så att vi kommer väl fortsätta att utveckla det till nästa år. Läs mer på hemsidan som heter hindertimmen.se. Nu tänkte jag ta och snacka lite mer trailrunning, för det är egentligen vad hindertimmen handlar om. Så att nu kör vi lite trail. Jaha, nu tänkte jag snacka lite om trailrunning och lite trailrunning tips. Först och främst, det som gör trailrunning så jävla kul och det som gör att det är roligt att springa, det är att man är ute och springer i skogen. Och är man ute och springer i skogen och på stigar, så är det ju så att det uppstår ganska lätt en typ av frihetskänsla. Man blir glad av att springa ut i skogen och det gör att jag tycker att man ska liksom lämna asfalten och sticka ut i skogen och springa i skogen och egentligen året om. Det är ju någonting som, ja, det är bra att göra i grupp i alla fall. Det har hänt en del olyckor ute i skogen för speciellt tjejer då som är ute själva. Så att försök att gå med i ett sånt här, ja, till exempel Team Nordic Trail. De springer ju över, de har ju 100 ledare mot 1000 medlemmar överallt. I Stockholm tror jag vi har, ja, det är många platser, 6-7 platser som vi har kurser på och där man springer tillsammans varje dag hela veckan i princip. Men en annan sak som jag tycker uppstår när man är ute i skogen, det är ju liksom att man får en möjlighet att känna att man tränar hela kroppen. Och om man jämför till exempel med löpning på asfalt, där det nästan alltid känns som att du glömmer bål, rygg, axlar och den typen av träning. Du tränar hjärta, lunga och ben.
Men när du springer i skogen och springer i skogen på riktigt på små trixiga stigar och uppför och nerför och liksom, då får du ju använda hela kroppen. Du hoppar över ett nedfallet träd, du springer över en sten, du hoppar över ett gärdesavgränsning. Och det finns massor med sådana saker som gör att du får större utväxling för din träning av hela kroppen. Och det gillar jag jättemycket. Jag tycker också att det finns några andra saker som jag tänka på, lite tips då när man börjar ska ut och springa. Det tycker jag oftast är, i den mån man kan, att man ska försöka sticka hemifrån och första kilometern, eller hur långt man nu kan ha, eller ställa bilen en bit bort ifrån spåret där man ska springa, att man kan börja med att värma upp på vanlig grus eller asfalt så man kommer igång, för att sen också känna skillnaden, att gud vad kul det blev när jag kom ut i skogen. Och vad roligt och härligt det är att springa här, där jag liksom måste fokusera på och liksom se vart jag springer, vart jag sätter fötterna, öka, minska farten, inte bara liksom hålla på och lunka på och försöka liksom få tiden att gå, utan när du är ute i skogen så, ja, speciellt när du är med någon kompis och springer, så är det ju skitkul att köra på lite grann och liksom driva på, hitta lite backar, jaga upp där, vika av ut där det är obanat, och det finns ju fantastiskt mycket mer saker som kan hända i skogen när du är ute och springer. Jag tycker också att om man ska ut och springa långt så ska man försöka tala om vart man håller hus liksom. Jag har med mig lite olika saker som jag tänkte skulle bara ta fram gällande trailrunning. En normal löparsko ser ju liksom ut så här. Den är ju liksom platt och den är lätt och den ska vara så lite i vägen som möjligt för att kunna springa fort. Det finns såna här skor som kallas för door to trail. Här är en Salomon variant som jag brukar springa med. Den här är ganska bra, för den är rätt bra att springa på asfalt eller grus. Och det funkar hyfsat bra att springa i terräng också. Om det inte är för svår eller brant terräng. Då brukar jag naturligtvis använda den här typen av sko. Liksom. En riktig trailsko som har en bra framskydd för tårna. Som har riktiga dobbar, riktiga liksom, ja, som gör att du kan ta det fram, och sen att den inte är för mycket dropp på skogen, alltså skillnaden mellan hälen och fronten får inte vara för hög, för att när du springer i skogen så blir det automatiskt att du liksom trippar fram, du får ett, din isättning går kanske från du springer asfalt härifrån fram så att du landar och jobbar här, vilket gör att du får ett bättre löpsteg och så vidare. Och det som också är bra med den här Salomon-skon är att man har en ficka så liksom du kan stoppa in snören och såna här grejer så att du får bort det, så att den blir liksom rätt tight. Och det tycker jag väl är en sak som överhuvudtaget är någonting som man ska tänka på när man springer i skogen. Att försöka hålla inte så mycket som fladdrar och inte så mycket som kan vara i vägen och så vidare. När man springer i skogen så är det också ganska bra att kunna använda en sån här, en keps. Eller, ja, för att springer du ut i skogen på riktigt, då kan du få massa skit i ansiktet. Och många som springer trail har ju också glasögon, skyddsglasögon, eller så här, skyddsglasögon, men solglasögon och glasögon, som man inte får massa, speciellt om man springer några stycken så kan det ju liksom komma han som är framför dig, tar en gren och den vispar upp i ditt ansikte och så vidare. Sen beroende på hur långt du ska springa och så vidare, men när man är ute i skogen så brukar det inte finnas så mycket annat, så det finns en miljard olika varianter på såna här. Jag gillar ju Camelback som ni vet. Det här är perfekt att ha med sig, typ 1,5 liter vatten. Så du kan liksom springa runt, du kan stoppa telefonen i om det skulle vara någonting och så vidare. Så att, nej, trailrunning är ju faktiskt det som jag tycker är absolut roligast, förutom kanske åka längdskidor då. Så att, ge dig ut i skogen och försök att vika av från den vanliga löprundan och stick ut och känn att du blir lite skitig, du blir lite andfådd, du hittar lite backar, det blir naturliga intervaller, du ökar tempot när du går upp för och du får springa fort när du går ut för och så vidare. Så att, trailrunning är ju the shit, riktigt kul. Hör du, hoppas du tar dig ut i skogen nu snart. Och ha en fantastisk vecka, så hörs vi snart igen. Ha det gott, och förresten, gilla min podd. Man måste trycka så här, jag får följare på podden. Det är viktigt för mig. Kanske inte för dig, men för mig. Ha det gott, vi hörs, hej.